Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Figgy Paper to Whippit. Figgen, spelar vi mot varandra nu eller? Spelar vi mot varandra, Whippit. Ja, trevligt vi ska ha det här idag. Faktiskt. Vi ska ha så trevligt här idag. Och vi ska tävla om vem som kan infektera mest nissar i hela världen faktiskt. Jajamän. Jag heter Fortnite, vad heter ditt virus? Jag heter Figgen, ja. Vad heter ditt virus? Käften heter det. Ja, ja. Väldigt otrevligt sagt, men okej. Ond. Ja. Hör du det? Du jag ond, hör det. Krispy. Jag hör. Nu ska jag vinna över dig. Ja, det är inte omöjligt kan jag säga. Nu leder jag. Ja. Jag vill se hur man kan... Business as usual. Järvet. Tänker jag att hur ska man sprida detta snabbt? Se om du hittar varandras startnissar också. Det är ju intressant, ska man tycka. Ja. Du är ju säkert startat i Egypten som vanligt. Säg inte så. Det är väl jätteotrevligt. Eller så nej, du har startat som i Sverige. Kanske. Jag vet faktiskt inte. Nej, du har absolut ingen aning faktiskt. Det märker jag. Du bara gissar nu. Ja, det gör jag faktiskt. Du har startat i Egypten som vanligt. Ja, men du startar ju jätteofta i Egypten. Nej, men inte alltid ändå. Inte alltid. Nu är jag över 160 000 smittade och 8 000. Så det här känns ju bra just nu. Men vi vet skynda ju att... Skynda långsamt. Ja, du är långsamt. Ja. Vad elakt du är. Ja, men lite så kan jag tycka, men okej. 3 miljoner versus 72 000. Hur känns det? Hur känns alltså, det? Alltså, skärp dig. Jag måste ju psyka dig. Skärp dig nu. 10 miljoner. Det är Fortnite mycket, mycket mer smittsamt än Figgen. Ja, fast snart kommer Figgen. Blir riktigt. Nu börjar någon hosta. Det var ju jävla dråkigt kan jag tycka. Ja, nu är uppe över 3 miljoner i alla fall. Ja, det är alltid något. It's something. Something in the air. Ah, Figgen startade i Indien! Nej, det gjorde han inte! Jo, det gjorde han! Nej, det gjorde han inte! Jo, det gjorde han! Hur känns det fel, Whippy? Figgen startade i Kina! Det vet inte jag. Jag ser dina gula pluppar där. Jag startade i Ryssland då kanske, jag vet inte, nej. Känns det här fel, Figgen? Jävlar, nu är du lite överallt! Ja, jag jobbar så. Ja, det gör det faktiskt. Är det handlar om att smitta det döda nu? Jag kommer inte ihåg. Det är bara smitta. Oh shit. Ah. Därför så får man symptom. Bort. Hur var den där nu då? Jag säger att hela Kina är smittat. Ja. Nu börjar jag se lite gula pluppar i Indien och Afghanistan. Pakistan. Jag kan aldrig tänka mig. Iran. Jag aldrig tänka mig. Aldrig inte. Nej, det går lite långsamt här för mig faktiskt. Ja, det gör det. Jag måste säga. Nu har jag inga pengar så nu kan jag inte ta bort symptom ifall det skulle skita sig. Det är inte så bra faktiskt. Nej, det är riktigt, riktigt, riktigt oj, illa. Jag hamnar i Norge. I Norge? Hallå Norge! Hallå! Hur går det med dig? Liker ni Fortnite? Oj, nu hamnar jag på Island. Oj. Det är jag. Den är sjuk ändå. Krishipit, jag tränger Fortnite. Nej, det gör du faktiskt inte. Nej, det gör jag faktiskt inte. Helt plötsligt bara stannar allt av, känns som. Ja, det kan ju bli så ibland. Uh-oh. Your starting country has been found. Det var så att du var i Saudiarabien som var ute. Your starting country... Jag har väl aldrig varit startat i Saudiarabien? Jo, det tror jag faktiskt. Det tror jag faktiskt. Nej!
Jag har en person i Saudiarabien. Ja, men en person är mer än noll personer. Ja, det är det sant faktiskt. Uh-oh, symptom. Symptomi. Så, den drog vi bort illa kvickliga sen. Ja, ibland så stannar det av lite. Ja. Det kan jag tycka är lustigt. Så händer det inte ett skit, du vet. Bussa tvätta händer. Jag bussa tvätta händerna. Det är fruktansvärt irriterat när de börjar tvätta händerna så. Jag tror just Kina är bra att starta i, för du har Indien så jävla nära också. Och det är liksom typ hälften av världens population som bor i Kina. Ja, det är sant. Nej, det vet du faktiskt inte. Oj, och Island då? Hej, hej. Ryssland, you say? Och jälar, nu smäller det till för dig där borta. Ja. Nej, inflammationssymptom. Bort med symptomen. Bort med fantomen. Fantomen, sluta nu. Ja. Kom igen nu, Guran. Hette han inte det? Fantomen sidekick. Jo, jag tror det. Den jävla gitarr, vet du. Det är ju tjockis igen. Var han det? Ja. Alltså inte Fantomen utan Gudrun. Ja, ah, jo. Gudrun. Gudrun, exakt så hette han. Jaha. Snart 2 miljarder människor då. Ja, det är så kul att vi kan få vinna i någonting i alla fall. Du sitter väl bara och spelar rätt om dagarna. Typ. Nej, vi ser ståterna då. Hallå så. Här var du redan och pillar, ser jag. Jajamän, här är jag redan och pillar. Frågan är man ska... Fan, nu tar du igen här. Vad händer? Jag vet inte faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Du vet ju inte ens vad du gör. Den gamla klassiker. Hallå, jag håller på vid... Skicka dem käft! Käften! Ja. Symptom. Inga symptom. Oj. Du får ju bonus DNA för att jag tydligen inte hittat ditt jävla land än. Nej, det är ju inte riktigt mitt fel. Kan man ju tycka då. Ja, det var ju Madde Tracker. Det var ju Egypten. Fy fläskans. Borde inte ha något sånt här snart. 44. Jädrar du. Jädrar vad du... Hallå! Hallå så. Pitt, vad gör du? Jag vet inte, säger jag ju. Sluta! Ja, jag försöker. Nej, det är faktiskt inte. Alla smittar i Kina nu. Ja, nu smattrar det här. Det kan man ju lätt påstå. Vad fan händer? It smatters over here. Nu smattrar det. Herregud. Vad köpte du för någonting där? Make your search begun. Cure him. Vad fan gjorde du nu? Vad ska jag göra liksom? Nej. Nu börjar as. Du kan inte göra samma sak som mig, vet du. Det... Kan jag väl. Nu jävlar. Kampen mot klockan. Du har ju fan snart hela världen. Ja, jag är till och med på Grönland nu, kan jag säga. Jag är på Grönland då, Figgy. Jag är på Grönland. Ja. Slutstressa mig. Slutstress. Jag är på Grönland nu. Det går åt Fanders. Jag behöver 50 poäng. Jag behöver 50 poäng. Persson. Nu har du svårt. Nu har du svårt att smitta mig också. Mina. Jajamän.
Aj, men oh, herregud, nu smattrar det här. Vad fan, nu är snart gröna smittat. Hörru. Hörru. Grönan är snart smittat nu. Mm. Hur mycket folk är det kvar i världen, tror du? Det är jättemånga folk som ingen har dött, men... Ja, men jag menar att smitta. Tänk om corona... Eller det som håller på nu håller på så här, du vet. Bara bestämmer sig för att smitta alla först innan de... Det är fan, som! Ja. Det är satt en god folk! Ha, fy ha, fan! Ha. My god. Det var rätt nice. Alltså... Jag som ledde sedra länge och så bara exploduttade dig, du som fonken alltså. Ja, men det är så jag brukar köra. Jag brukar vara uthållig och sen bara bam, exploderade. Jag kanske satsar för mycket på att förstöra för dig istället för att satsa på mitt eget skit. Ja, men det är lite som du brukar köra. Ja. Hur tycker du att det gick då? Käften. Gott folk! Tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte 619 dagar. Ja, jag smittar 7 miljarder folk. Ja, det gör det. Ja. Lämna gärna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Och en liten kommentar. Så ses vi imorgon eller någon annan dag i något helt annat. Ja, det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej då!